Jonneby, VSK vinner SM-guld den här säsongen. Vad säger du? Ja, vad ska man säga? Skönt. Vi är bäst. Överlägset tycker jag. Nej, men sett i säsongen så... Jag börjar med att vinna World Cups när jag vuxen under hela säsongen. Och, ja, men vi... Det är det bästa VSK-upplaga jag har varit med. Hur smakar den här guldmedaljen? Jag ska prova. Smakar jävligt fint, gör den. Hur är känslorna? Har man någon känsla just nu? Nej, jag vet inte. Man är mest tom. Alltså, så här. Det är bara... Det är sån anspänning hela veckan liksom, så här. Man bygger upp någonting och sen är finalen, sen är det en tjoff över och sen står vi där som vinnare liksom. Det kommer väl smyga på sig under eftermiddagen kvällen här. Vad längtar du mest efter just nu? Ja, få fira med grabbarna ikväll alltså, en riktigt fet fest. Stort grattis. Tack så mycket. Anders Brun, VSK Bandy är Sveriges bästa bandylag just nu. Vad säger du? Jag håller med. Vad ska jag säga? Det är helt jävla fantastiskt. Spelar bra, lite större än dem, även om de har ganska mycket, tycker jag, i första. Så är vi vassare när vi väl ställer om. Andra halvlek så känns det som att vi bara får försvara oss. Liksom. Vi får inte riktigt spelet att stämma. De är jävligt tunga, sätter jobbiga mål. Liksom. Skott utifrån och så är vi vägen för varandra lite, men det är en sån jävla moral i det här laget. Och vi vet inte hur det är att förlora. Det var länge sedan nu, känns det som. Så det känns bra. Det känns bra, Kiwi. Du är ganska lugn och sansad. Hur är känslorna inombords? Nej, men just nu är väl första, nu är första lagt sig kanske. Ja, jättekänslomässigt ute på isen. Ja, jag blir känslomässigt. För det är så jävla roligt. Jag var borta i fjol. Och då blir det final. Ja, men visst. Grattis VSK. Men så komma tillbaka till det här laget som är så jävla bra och sen få spela final igen och vinna, det är helt underbart. Stort grattis. Tack. VSK Bandys ordförande Gisela Stockhaus, SM-guld, vad säger du? Yes! Hur är känslorna? Ja, precis så. Det är fantastiskt. Vilka killar och vilken säsong. Och ja, guldet är vårt. Hur känns det? Hur upplevde du matchen där ute? Jag fick ju sitta på promoter lounge med landshövding och kommunalråd och så. Och det är mer liksom soft och tyst där och man kan inte skrika på samma sätt. Så att, jag har kanske fått hållt inne lite, men jag kan säga så här. Jag var lugn i första halvlek, men i andra så kändes det som att det här kan gå hur som helst. Hur låter ett SM-guldvrål? Yes! Grattis! Tack! Petter Sjöström, SM-guld, hur smakar det här? Jag vet inte, det smakar jävligt gott alltså. Fan, det är fantastiskt skönt. Hur kändes den när domaren blåste av? Jag vet fan inte hur det kändes, men fan, man är bara glad och det är så skönt. Vi har krigat hela jävla säsongen för att ta oss så här långt och sen vinner vi finalen och det är så jävla skönt. Så. Vad säger du om det här laget? Ja, jag vet inte. Vi är så bra överallt alltså, på banan. Vi har det som krävs för att ta guld. Ja. Stort grattis. Tack. Janne Nintala, SM-guld i år. Vad säger du? Nej, jag vet inte. Det känns för jävla bra, tror jag. Jag kan inte beskriva känslan just nu. Det är för nära inpå, men vilka jävla gäng vi är. Det har varit så jävla bra hela säsongen och... Det är så jävla rättvist att vi får vinna ett guld. Alltså. Det är så jävla skönt. I slutet på matchen får vi en utvisning och först åker du och sätter dig. Sen bestämmer domaren att det är Johan Esplund som ska sitta. Du kommer in och sen sätter du 6-4. Vad säger du? Vad är känslorna när du sätter in bollen? Nej, jag vet inte. Jag har dålig uppfattning hur länge det är kvar där när jag får bollen. Och... Egentligen jag ser bara tre svarta komma emot mig och försöker hitta en lucka i målet. Och... Jag brukar vara ledigt i krysset så och bara lägga upp den där. Oerhört skönt när den sitter. Hur glad är du just nu? Nej, så jävla glad. Nu blir det en riktig fest. Stort grattis. Micke Olsson, du ser rätt glad ut. Hur känns det? Det känns som jag är världens lyckligaste människa just nu. Hur upplevde du matchen där ute? Kommer du ihåg något? Vi gjorde en bra första där vi var mycket starkare än dem, tycker jag. Sen blir det ju naturligt att de äter sig in i matchen och pressar oss ordentligt där. Och vi är, eller jag är i alla fall jävligt trött i slutet när det står 5-4. Så glädjen vid Jannes mål är enorm. När slutsignalen kom, hur kände du då? Ja, det är obeskrivligt. Som jag sa, världens lyckligaste människa. Om du vill säga något om det här laget, vad säger du då? Ja, det är helt sjukt bra. Det är inte säkert att man någonsin kommer
få spela i ett sånt här bra lag. Så det är bara att njuta och passa på att vinna SM-guld medan man hade, har chansen. Stort grattis! Tack. Jesper Hermansson, du upplevde finalen från läktaren. Hur upplevde du den? Ja, det var jobbigt var det. Jag blir så jävla nervös att jag kan knappt kolla på matchen. Men sista 10 fick jag någon sorts lugn typ. Så att det kändes väl rätt lugnt ändå. När de gjorde 4-5, vad kände du då? Jag vet inte, jag har slutat tänka. Jag bara satt och kollade. Jag vet inte. Jag tänkte så mycket. Sen när Janne gör 6-4, då måste du ha exploderat. Ja, det gjorde du verkligen. Jag har knappt en röst kvar, men... Nej, det var grymt. Jävla skönt. Tillvärda. Hur känns det att fira ett SM-guld? Nej, får vi se. Det börjar bra i alla fall. Det blir nog bara bättre. Stort grattis. Tack. Var glad. Vadå då? Ja men alltså man är ju så här trött liksom. Man fattar ju ingenting. Kommer inte ihåg någonting i stort sett som man har blåst av för fan. Hur var känslan under matchen? Ja men det är två bra lag som möts. Det är en väldigt tung is att åka på. Man var ju ett slut efter första halvlek egentligen. Så det kändes väl mest jobbigt, men vi gör ju en första halvlek som är ganska bra tycker jag och går in med en 3-1-ledning och det känns ju jävligt viktigt för det kändes som att SAIK tog slut efter 10-15 minuter och körde dem som fasen och sen så orkade de inte riktigt. Så det kändes som att det skulle gynna oss i andra, men det kändes som att det var vi som tog slut lite i andra. Men ändå så är vi så starka och kan hålla i det och avgöra det på slutet. Sitta utvisad också kändes ju speciellt. Men det är ju en fantastisk laginsats. Det är bara att kolla under hela året hur jämna och bra vi har varit från försäsongen tills nu. Så att vi är värda vinnare tycker jag. Du gör ju ett mål i första halvlek som blir bortvinkat. Vad säger du om den situationen? Alltså jag ser ju inte så mycket vad som händer just framför mål. Jag tror ju att det är mål. Målvakten är ju helt borta oavsett om Jonas kör på han eller blir inputtad igen. Så tycker jag att det är dåligt av en domare att blåsa bort ett sånt mål i en SM-final. Jag vet inte. Men det hade ju varit kul att få göra målet. Men givetvis så känner man att det kommer fler lägen. Och att göra en sån sak igen. Men det var jobbigt där ute. Och Jonas Nilsson, vi har gjort många mål under hela året och fortsätter. Så att... Nej, det är helt otroligt. Ditt första SM-guld, hur känns det? Nej, det känns otroligt stolt. Jag är så stolt att få spela och vinna med den här klubben. Det är verkligen en mästarklubb. Det kan man inte säga någonting annat om. Med Micke Campesi och Eckermark och Micke Karlsson som tränare och allting. Alla runt om laget. Liksom. Det är ett mästarlag kan man säga. Och det finns en vinnarkultur här och den kommer att fortsätta. Stort grattis. Tack så mycket. Simon Folkesson, till tonerna av Westmans nykomponerade VSK-låt. Hur känns det att vinna SM-guld? Jag vet inte. Jag är rätt mållös faktiskt. Vi är så jävla bra. Vi är sjukt bra. Jag vet inte vad jag ska säga. Både World Cup-vinst och svenska mästare. Bäst i världen och bäst i Sverige. Vad säger de om laget? Ja, men just nu när man tänker tillbaka på det så här, tänker man så här, att det har gått jävligt lätt. Men vi har kämpat på hela säsongen och haft riktigt bra träningar och bra ledarteam och materialare och spelare och hela organisationen. Nej, mäktigt. Stort, stort grattis. Tack. VSK-bandets materialare Bosse Wiberg, vad säger du? SM-guld? Det är helt okej. Det är helt okej. Vad säger du om det här laget? Ja, det är bästa vi har. 2015, det är helt klart. Vi är ju bäst. Hur var känslorna under matchen? Var du säker hela tiden? Jajamän, jag litar på VSK. Så enkelt är det. Nu blir det lite fest ikväll. Längtar du dit? Okej, det gör jag. Det gör jag allihopa. Stort grattis. Ja. Jonas Nilsson, ja. SM-guld. Ja. Du tog SM-guld med VSK första säsongen du var här. Nu blir det SM-guld, ditt andra. Hur känns det? Ja, bra. Det känns bättre nu faktiskt. Vi har första året, det var mitt första år i VSK, då gick det så lätt. Alltså det är ju som i år, men nu har man gjort 5-6 år i motvind och det vi liksom inte har
Så att det blir en... Ja, det känns på något sätt bättre liksom rakt igenom för att man har liksom insett hur svårt det är. Vad säger du om matchen idag? Hur tuff var den? Ja, det är tufft. Jag tycker vi är mycket bättre i första halvlek och kunna ha haft något mer mål också. Och sen i andra så... När vi får ledningen så jag vet inte, slappnar av, jag vet inte, men vi blir lite passiva och försiktiga, de tar över och är bra då, så att det är inte jättelångt att de kommer ikapp, men samtidigt så är det en sån säsong att vi lyckas. Du brukar vara ödmjuk när du pratar om dina egna insatser, men ditt 3-1 mål idag i slutet av första halvlek, vad säger du om det? Ja, det är ju ett snyggt mål. Lite systematiskt på något sätt, men det börjar lite tungt och skabbla bort lite lägen och sen då kunna vända igenom, och det är ett sånt där mål som gör att det vänder och så bara, ja. När Janne Rintala sätter 6-4, vad var känslorna då? Nej, men då kändes det klart, det var jävligt häftigt, och kände fan att ja, då var det klart då. Det var det ju. Och när supporterna kom in springandes på isen, hur var känslan då? Ja, men det är ju liksom allt, det var ju allt, det är mest snurrigt, och sen är det jäkligt häftigt att stå där uppe på podiet och ta emot pokalen och se alla där nere, och så är det bara liksom sån där skön galen eufori, och det blir ju, man vet ju på något sätt att det är ju inte slut nu. Hur smakar det där SM-guldet? Ja, det känns så jäkla bra, det gör det. Stort grattis. Ja, tack. Micke Karlsson, du vinner SM-guld som tränare första året. Hur känns det här? Nej, men det känns fantastiskt. Vilken resa vi har gjort och vilket jobb vi har lagt ner. Och sen får man stå här och liksom vinna den sista matchen på säsongen. Vilka killar. Grym. Du står och håller i SM-pokalen där. Hur känns den? Nej, men den är alltid lika härlig att hålla i. Så det är... Ja, det är hårt jobb bakom att vi står med den här och njuter nu, men jag tycker vi, alla grabbar och ledare och alla i föreningen, alla västeråsare, alla supporters, var värda den här idag. Det är västeråsarna värda. Du sa här till grabbarna, ni bestämde den 12 juni för SM-guld. Nu står den här 14 mars, du har tagit det. Hur känns det? Ja, det är ju... Nej, men det är som jag sa, liksom, varje match vi har spelat har vi velat vinna, även om det har varit en träningsmatch eller vad det än har varit, så har vi varit väldigt målmedvetna och att vi ska ta oss hit, men att det krävs vissa grejer av oss. Och vi gör i princip inga andra grejer idag jämfört med vad vi gjorde första träningsmatchen i höstas. Och det är det jag tror killarna gillar, att vi gör samma saker dag ut och dag in. Vi känner oss trygga och stabila. Och, ja. Du har x antal guld som bandyspelare, nu har du ditt första som bandytränare. Det måste väl vara stort också? Ja, men det är klart, varje titel man vinner är ju stort. Och, men jag tycker... Vinna det här som ledare och huvudtränare för VSK Bandy, det är ju bland det finaste man kan vinna för mig i varje fall. Bäst i världen med, i och med World Cup-vinsten, bäst i Sverige med SM-guldet idag. Vad säger du om laget? Men det är vilka killar alltså, det är 21 olika individer här som har, de är underbara människor och som bandyspelare är de, har de stora kvaliteter och de vill alltid bli bättre. Så det är ju en ynnest att få vara tränare för dem. Stort grattis till SM-guldet. Tack så mycket.